starting all this drama. It's me, bitch. Hej babes, hoppas allt är superbra med er. Med mig är det allting superbra. Idag ska vi göra en video. Ni kanske tänkte att den här ska bli fett depp, men den ska inte bli depp. Glöm inte att prenumerera på min kanal också innan vi sätter igång videon. Jag vill bara klargöra för er att jag och mitt ex blir nu, Alex, har gjort slut. Och jag trodde absolut inte att jag behövde göra en sån här video, för jag tänkte att ja, men vi låter det försvinna från kanalen och så kommer ingen fråga om det. Men jag har fått frågor på Snapchat och många Instagram, Musical.ly eller och så här YouTube i kommentarsfälten och på andra ställen och så där och i verkligheten. Så jag tänkte så här, jag måste bara gå ut med att säga att jag och Alex har gjort slut. Jag tycker det är så jobbigt att få den här frågan hela tiden, bara har du och Alex gjort slut? Varför? Vem? Hur? När? Vad? Jag vet inte, typ allt det där. Så jag tänkte bara göra en kort video där jag säger hur det är, för att jag tycker det är superirriterande att varje dag få nya frågor. Har du och Alex gjort slut? Är du otrogen? Är du bla bla bla? Jag vet inte, alltså allting så här. Åh! Jag får panik. Det börjar så här att jag och Alex gjorde slut för ett tag sedan. Och då tänkte jag så här, ja, men jag behöver inte gå ut med det här någonstans. Det här kommer inte påverka mig så jättestort, tänkte jag. Men jag är inte så jättevan med att vara offentlig person. Jag är tydligen en offentlig person och liksom. Och folk vet vem jag är när jag går på stan och sådär. Så folk kollar konstigt på mig och bara, vem går hon med och vart är Alex? Och varför är inte Alex med längre på Instagram eller Snapchat eller där och där och där. Alltså det är så här. Nu ska jag berätta för er om mitt breakup. Först tänkte jag så här att jag mår jättebra, om ni undrar hur jag mår. Och Alex gör också det, förhoppningsvis, tror jag. Varför vi gjorde gemensamt beslut om att göra slut, det var för att vi har varit tillsammans i 3 år. Eller 3 år, det blir den 28 januari skulle jag haft 3-årsdag. Vi blev tillsammans när jag gick i 8:an, han gick också i 8:an, vi gick parallellklass och lärde känna varandra så. Alex har dock inte varit med så mycket på min YouTube-kanal, kommer jag på nu. Men ändå, jag vill ändå liksom klargöra att vi är slut. Så ni som tänker, jag har fått jättemycket frågor också om så här. Ja, men du sa att du älskade Alex, hur kan du göra slut med honom när du älskar honom? Och så här, jag älskar Alex, men Alex har blivit, jag älskar honom mer som en familjemedlem. Jag vet inte om ni förstår den känslan när jag har varit med honom varje dag i typ 3 år. I cirka 3 år. Och under de här 3 åren så, först visst det var kärlek och det var känslor och älska honom och sådär. Men sen på senare tag har det varit så att jag har känt att det har varit mer som en bror för mig, kan man säga så. Inte friendzone-aktigt, men det är så här en storebror som alltid finns där för mig. Och liksom vill ta hand om mig och bryr sig om mig. Och liksom alltid finns där som man umgås med och sådär. Det kändes sista perioden i mitt förhållande inte som att det var min pojkvän jag satt med. Och han vet det här själv också, att när vi gjorde slut så sa jag liksom att du känns mer som en familjemedlem för mig. Och jag tror de märkte det, för att när jag och Alex umgick den sista tiden innan vi gjorde slut, då satt jag mest typ som familjemedlemmar gör. De sa, alltså, han var där, jag var där, typ hemma hos honom. Och han ville kanske så här pussas och så här gulla och sådär. Medan jag typ satt där borta och bara, nej, men jag vill redigera och bara umgås som en vän typ. Så kände jag, och det har jag känt ganska länge liksom. Att jag vill mer vara vänner än att ha honom som min pojkvän. För jag kände bara, det går inte längre. Jag känner mig inte riktigt så där lycklig som man kanske borde vara i ett förhållande. Utan han var mer som min storebror kanske. För mig. Eller som min tvilling, jag vet inte. Men i alla fall, jag och han beslutade till slut för att jag vill att han ska vara lycklig. Jag bryr mig jättemycket om honom. Och vi har ju känt varandra i 3 år, så vi är som bästa vänner, han och jag. Så att efter nu 3 år så vill jag verkligen att vi måste gå vidare i våra liv. Jag kan inte binda mig till någonting när någonting, jag menar någon, när jag är 14. Jag blev tillsammans med honom när jag är 14. Och det var lite random så här också. Så jag kan inte vara tillsammans med någon som jag hittade när jag är 14 och sen bara livet ut. Visst, man kan vara det, men jag kan inte vara det. Och jag kände så här,
jag är inte kär i honom, det är inte min pojkvän, utan det där är min storebror liksom. Så att jag kände att, nej, jag vill ju att han ska vara lycklig. Jag vill inte att vi ska sitta typ på mitt rum, att jag sitter här och han sitter här, och jag sitter typ och redigerar eller typ bara vill umgås som vänner, och han sitter där och kanske vill göra något annat. Alltså det kändes så här, jag kunde inte ge honom riktigt den kärleken, för jag kände inte riktigt den slags kärleken till honom, utan jag älskar honom mer som en familjemedlem, så som sagt. Och varför jag inte gått ut med det här direkt är för att jag kände att, alltså att vi hade slut, för att jag kände att vi, jag tänkte att jag vill också ha privatliv, men sen tänkte jag att också att på stan typ, om någon går runt och ser mig, så kanske de undrar vad fan jag håller på med just nu. Men här kommer en annan video. Det är många som bara, jävla hora typ. Nej, men det är många som liksom undrar vad jag håller på med just nu och sådär, vem jag umgås med och så lite sådär. Och det kommer väl sen, I guess. Men jag är jättelycklig just nu, och jag vill i alla fall att Alex också ska vara lycklig. Så det är därför vi gjorde slut. Och ja, jag vill att han ska må jättebra i sitt liv, och typ att vi kan gå vidare och så. Sen ville jag att vi skulle vara som vänner. Det var dock väldigt svårt att faktiskt bara, alltså, från att liksom ha honom, alltså han var min bästa vän, min pojkvän liksom. När vi gjorde slut, jag ville verkligen att vi skulle vara kvar som vänner, men det är lite svårt. Det är bara svårt att helt plötsligt bara, och nu är vänner. Så ja, vi har inte hört av oss så mycket, men jag antar att vi typ är vänner. Vi bråkar inte eller något sånt, vad jag vet. Jag har sett i kommentarerna typ såhär bara, ah men, Alex är mycket bättre än typ eller något sånt där. Och det här får ni sluta säga, ni måste också kunna gå vidare. Om ni älskar mig för den jag är, och ni prenumererar på mig och gillar mig för den jag är, då får ni gärna liksom, då måste ni också gå vidare med mig. Alltså Alex syndes ändå inte så mycket på kanalen, det vet ni ju själv. Alltså han var ju inte alls med ganska mycket på kanalen liksom. Så att ni som säger typ att jag kommer sakna Alex sådär, ja visst, men vi måste gå vidare tillsammans. Jag har gått vidare, så nu är det dags för er att gå vidare också. Jättemånga som kommenterar bara, Alex, Och sen är det många som bara, ja, när ni gjorde slut, för bra breakup eller? Ja, det var ett bra breakup. Ingen otrohet, inga lögner, ingen bråk, ingenting liksom. Det var bara, det var ett bra breakup. Vi ville att båda skulle vara lyckligare liksom. Så då skildes vi åt. Som sagt, hoppas han mår jättebra nu. Jag mår i alla fall superbra, och jag har hittat gnistan i mitt liv igen. Kan man säga så? Gud vad hemska låter. Nej, men jag verkligen, jag till och med städat mitt rum. Det brukar jag inte göra. Alltså vad fattar ni? Alltså när jag mår dåligt, då städar jag inte mitt rum. Och så nu har jag städat mitt rum. It look fancy though. Jag vill nästan visa er, men nej. I alla fall. Och jag vill också att ni låter, jag vill att ni låter Alex vara. Jag vill inte att ni typ stalkar honom på alla sociala medier han har och typ skriver så här, Amanda du gjorde slut, bla bla bla, kolla videon, bla bla. Alltså så här massvis med bara shit eller bullshit eller vad som helst. För att jag vill att lämna han i fred liksom. Såhär, alltså skriv inte saker om mig. Alltså lämna han i fred när det gäller sånt. För jag vill inte att han ska bli inblandad i något sånt här. Och det var därför jag inte vill göra en video från första början. För jag vill inte att han skulle bli inblandad i allt det här liksom. Bara för att jag är en offentlig människa och sitter och snackar på internet om att vi hade varit tillsammans och allting, så att nu har vi gjort slut, att han ska bli inblandad i någonting. För att jag vill att han ska ha sitt liksom privatliv. Så ni får jättegärna liksom acceptera det här och låt honom vara. Eller hur han känner, jag vet inte vad han känner om det. För det var inte med att jag skulle göra en video om det liksom ens. Men eftersom det är så många som frågar, så var jag ju tvungen. Jag kan ju inte gå runt på stan och så kan hon skrika typ så här ord och grejer. När de ser mig kanske med någon annan kille eller något sånt där. Alltså en killkompis eller något sånt där. Så att, ja, nu vet ni i alla fall vad som hänt med Alex. Och jag hoppas ni förstår mig. Jag mår mycket bättre nu. Och nu tycker jag vi går vidare tillsammans. Jag har gått vidare, det är dags för er. Jag vill inte ha några mer frågor om Alex. Alls, tack. I kommentarsfältet. Varför vill du slut eller var du otrogen eller någonting? För att nej, jag var inte otrogen. Jag har inte gjort, alltså jag, det var bra breakup, okej? Okay? Båda är lyckligare nu. Jag hoppas ni liksom brys, vissa av er som kanske följer mig vill ju väl antagligen att jag ska må bra, I guess. Så att jag kan göra mer videos. Och jag mådde inte bra i mitt förhållande förut. Så att nu mår jag jättebra. Och nu, även fast jag kommer i skola och så här mycket och sånt, så jag vill göra videos, okej? Okay? Jag måste bara, jag har bara försökt ta lite led från YouTube för att det har varit jul och så här.
Men jag ska försöka göra fler videos. Och jag älskar er alla så sjukt mycket. Jag hoppas ni förstår mig. Och det kommer mer videos i framtiden. Och lite sånt här nytt som har hänt i mitt liv. Och det här var typ en life update, kan man säga så. Jag hoppas ni förstår mig. Alltså det är så här jättejobbigt. Men ni får det superbra. Puss och kram. Stör inte Alex. Alex kommer alltid finnas här inne för mig. Oj, här inne. Som en bästa vän liksom. Som jag typ nu är. Som jag kanske inte är där längre. Det känns lite jobbigt faktiskt att göra den här videon. Om ni undrar det. Men I love you so much. Och jag hoppas ni tar hand om mig. Puss och kram för mig.